Vi har John Norum och Glenn Hughes framför oss här 2-3 dagar innan den stora roliga spelningen i Göteborg. John, kan du berätta för oss lite om vad det är som redan i och för sig har gått när vi ser den här intervjun på Skandinavien i Göteborg? Mm. Ja, det blir då premiärspelningen för oss. Mitt nya band då, som består av Hempo Eldén på trummor och Mats Lindfors på keyboard och gitarr. Och Glenn Hughes då på sång och bas. Så att det blir väl premiärspelningen då på lördag här på i Rock SM-svängen. På Skandinavien i Göteborg. It's very nice to see Glenn Hughes back in Sweden for the second time, I think. Mm, the first time since 1975. That's correct, yeah. Last time you were here was in what connection? Well, I was playing and singing with Deep Purple in Gothenburg, and it seems that I'm going to be playing at the same venue here. Yeah, exactly, which is quite a coincidence. Very much coincidence. How did this all come about? You're going to be working now with John Norum. Came about, I read somewhere magazines, and one of them was OK Magazine with Anders Tegner, that John Norum was very interested and influenced by my music from Hugh Thrall and Deep Purple and Trapeze and Phenomena. And I too was very influenced by John's playing on his solo album and with Europe, and I thought it would be a great combination for the two of us to get together. And here we are. Mm. And working with John is something rather different to totally all the other different. Things. Very different for me, but I believe that what we're doing is going to create a very big stir in the music industry. And with John's playing and writing, and my writing and singing and playing, I think it's going to be a great combination. Mm. If I turn to John for a moment. Mm-hmm. Naturligtvis så ångrar du inte att du har slutat i Europe? Absolut inte. Nej. Tycker du att det har gått ungefär enligt planerna som du hade väntat dig? Mm. Det har gått bättre faktiskt än vad jag hade väntat mig. Du har precis avslutat, för inte så länge sedan, avslutat en turné. Mm. Ja, för en månad sedan. Ja. Hur gick det? Det gick extremt bra faktiskt, det gjorde det. Mm. Det bandet som du kommer att ha nu, förutom Glenn då, är det stort sett samma medlemmar som du har haft med dig under vintern? Mm, det är samma. De var inte fasta medlemmar, utan var med på en provtid. Mm. Men de skulle bevisa att de kunde då, under den här turnén som vi gjorde. Mm. Och nu är de fasta medlemmar i bandet. Mm. Ser fram emot att komma ut igen på turné igen och köra typ med samma sväng som vi gjorde igen. Det är extremt kul att göra det, och sen att det är kul att träffa fans med.
Jag har i alla fall föreställt mig, det måste kännas liksom, när man har varit i Europe och de framgångar som Europe har haft, liksom, att wow, nu måste jag börja om från scratch. Liksom. Mm. Känns det inte som ett sånt där jättestort problem och kom igång igen? Nej. Från scratch så här? Ja, det var det faktiskt inte, för att jag hade ganska mycket material när jag var med Europe. Mm. Jag hade ungefär halva LP:n klar när jag slutade. Så att jag bara frågade om att få ett skivkontrakt så fort som möjligt. Och vi gick runt till alla olika skivbolag och sådär. Kom vi upp med den bästa dealen, då var jag på CBS då. Jag känner dem sedan tidigare för att de har jobbat med Europe och sådär. Så att jag har aldrig känt någon press på det direkt liksom. För att plattan gick ju guld efter 2 veckor. Mm. Och så det är extremt nöjd. Det innebär minst 50 000. Minst 50 000 och nu har han gjort 75 000 så. Vad kan jag säga? Nej. Det talar för sig själv. Ja. Men jag kan tänka mig att den svåraste biten kan vara den internationella biten kanske. Har du börjat... Ja, plattan är släppt nu i USA för en vecka sedan. Mm-hmm. Och den är släppt nu i 15 olika länder utöver hela världen. Mm. Så att det flyter på, så att vi ska väl ut och göra en promotion-turné nu snart också. Ut och prata lite. Det innebär att du ska ut och göra intervjuer och sånt. Ja, radio, tv, tidning och sånt. Mm. Vet du vilka länder? Jag har varit i Tyskland och Norge nu och gjort en sväng. Funderar på att åka ner till Holland och Japan där, för att i Japan är de ju lite typ av... Jag var ju spelare, jag gjorde en turné där med Europe också i Japan, så att de är lite grann en gitarrfanat för Europe. And as I understand, there are plans after the summer tour for you both to get together and record an album. Yeah. Have you already... you mentioned earlier, Glenn, that you have you've basically started writing and looking at material. Yeah. How far have you got with that? We have both. John has some songs that he wants to present. I have my own songs, and we're going to write songs this coming couple of weeks coming up now to culminate the songs together. And we're going to put a lot of songs in together and see how many songs and record all the songs and pick the best songs for the we think is going to be happening. Mm. It won't be difficult because you'll have to presumably go back to the States. Or are you planning on residing here? Well, John is quite willing to come to America with me, and I'm quite willing to be here in Sweden with him. So we're going to be living, but go both places. Rotating is going to be a very healthy way. Mm. Yeah, and you're not anticipating any problems with working with John in that he's from a different background. Not at all. John is a very good, nice gentleman. He's a wonderful person. Hmm. You both met when he played at the London Hammersmith yes. in March as well. Yes. And just ask John how that was playing there. Mm. This is like a. It was great. He was great. Mm. Yeah. Hur kändes det då? Det måste varit en fantastisk känsla. I och för sig du har ju spelat på så många ställen i Europe, men ändå som soloartist. Ja, det var helt obeskrivligt, liksom, för att en av sina stora idoler som man har haft när man var yngre. Har ju spelat just på det. Det är ett klassiskt ställe här med Smith liksom, att göra. Mm. Det var helt suveränt liksom. Mm. How do you think your Swedish will be in a few months time? Oh, I'm learning a little bit. I can't tell you what I know right now. It's I learn little street words, you know. But I'm going to get a book, a dictionary and work my way through that a little bit. When are we likely to hear the results of your songwriting and your recording? Probably the winter, in this winter, coming winter. We look forward to that and Thank look you. Forward to the tour as well. And good to see you here, thanks very much. Thank you very much.